Än en gång mycket välkomna ombord. Mitt namn är Peter, börsen på den här sträckningen. Tillsammans med Britta och Cecilia så ska vi se ta hand om er i Stockholm. Alldeles strax kommer vi starta försäljningen av de varor vi kan erbjuda er. Ni hittar dem i broschyren Menu and More under inrikes. Pålägget på smörgåsarna idag är en laxröra eller också är det mozzarella med skinka. Och så förstås traditionsenlig ren klämma. Idag sitter vi i en MD-80, det betyder bland annat 2 toaletter placerade längst bak och en placerad längst fram. Luta tillbaka, njut av resan så är vi snart i Stockholm. Tack. Ladies and gentlemen, we're finally airborne heading towards Stockholm. On airport, expect to touch down shortly after 3:30. My name is Peter, I'm your person on this flight, and together with Marita and Cecilia, the three of us are going to take care of you in the flight. In the magazine Menu and More, you will find more information about our service on this flight, and find it under domestic. There are sandwiches, snacks, water, cold drinks for sale. There are 2 restrooms in the rearmost part of the cabin and 1 restroom in the front. So everyone, relax, enjoy the ride, and please Stockholm shortly. Thank you.